Ja, jag vill bara tipsa om några saker här. Vi gör ju, snackar bara om A-uppgiften här på 3049. Den här pilen är ju ekvivalenspil, dubbelpil kallar jag det va. Och den kan man tolka som om och endast om. Kan man bara ha det som en, komma ihåg det verkligen. Och det här är en implikationspil, den kan gå åt höger eller åt vänster. Så den här första ekvivalenspilen, den kan man säga att den är en implikation åt både höger och vänster när man har två stycken påstående. Nu har jag skrivit dem under varandra här, men vi säger att det här är det vänstra påståendet och det här är det högra påståendet. Vi har en liksidig triangel och då gäller det om och endast om triangelns vinklar är lika stora. Det är ju sant, alltså för liksidig triangel är ju alla vinklarna 60 grader. Jag kan ju lika gärna vända på det och säga att triangelns vinklar är lika stora om och endast om vi har en liksidig triangel. Då är det ju en ekvivalens. De är ekvivalenta, de här uttrycken betyder samma sak kan man säga. Och det här dubbelpil används då när man har ekvationslösning. Då ska det vara en sån pil emellan varje påstående. Men däremot implikationen, det är, kan man tolka som en, den meningen att det medför att. Och det är ju inte så att vi har en liksidig triangel, att det medför att triangelns vinklar är lika stora. Du kan lika gärna vända på det åt andra hållet där. Så här är det A-uppgiften ska det vara en ekvivalenspil då. Det här är inte jätteenkelt, men det underlättar en hel del om man kommer ihåg de här uttrycken om och endast om och medför att.